Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen kartlade vi Olofs vän, mannen i blåa täckjackan. Precis var han varit på kvällen. Att mannen redan var grandmannen, den personen som helt ogenerat letade efter Olof Palme på biografen, precis som om han bara ville kontrollera att han faktiskt var där. Den man som konstnären Birgitta Wennerling såg och senare tecknade ur minnet. Vi följde även Olofs vän genom vittnesobservationer ända fram till vittnet Claes Brevitz, som såg mannen springa Rensgatan mot Birger Jarlsgatan. Claes som tyckte mannen såg sydländsk ut, baserat på bland annat ögonbrynen. Om nu alla tror att vi har missat Mårtens mycket tidiga beskrivning av en man med blå täckjacka, tittandes in i en möbelaffär, så är det avsiktligt, då det finns en mycket viktig poäng med det, som vi återkommer till. I denna del ska vi fortsätta att försöka ta reda på vem Olofs vän är, som paret mötte en stund vid reklampelaren utanför Dekorima. Här kommer vi även få följa detaljerna som ledde fram till att ringa in mannen, till stor del baserad på vittnespsykologisk kunskap och materialet. Så för er som börjar bli intresserade, är detta utredningsmetodiskt intressant. Så hur tar vi reda på vem mannen i blåa täckjackan är? Hur gör man? Självklart, genom detaljer i vittnesförhören. Här återkommer vi till det fantastiska vittnet Anders Björkman. Då vittnet Anders Delsborn sitter i en bil, vilket många andra vittnen också gör, så är det bara ett vittne som är så nära så han kan höra vad som faktiskt sägs i samband med mötet och skotten. Belägg för det är just att Anders säger att sällskapet verkade ha trevligt och småpratade med varann. Och det finns en mycket anmärkningsvärt avvikande, men mycket rimlig detalj i Anders vittnesmål. Det handlar om att Anders hör Lisbeth säga något på utländskt språk i samband med skotten. Ni minns kanske i en tidigare video att just avvikande, men i sammanhanget, rimliga detaljer, ger styrka till en vittnesutsaga. Det här är en sådan typisk detalj. Varför skulle Lisbeth säga något på ett utländskt språk i denna stund? Om det inte har med personen de mött att göra. Vilket språk är det? Vad var det som sades? Utgår man ifrån vittnets egna bakgrund, kan det vara rimligt att tro att det utländska språket inte är engelska, då Anders arbetar på Bofors, är Tronik. Vid tidpunkten för mordet var det även mycket engelska program på tv, så det borde Anders förstå, om det var, i så fall. Så vilket språk skulle Lisbeth säga något på, som skulle kunna ha en koppling till mannen de precis träffat, vid reklampelaren? Här kan man fundera och söka lite kring Lisbeth, och vilka länder hon har kontakter i.
Visst kan Lisbeth ha följt med Olof i olika utrikessammanhang, men det verkade hon inte. Lisbeth hade sitt arbete och tog mer hand om de 3 pojkarna. Semestern de hade tillsammans tillbringades på Gotland i en stuga utan eld. Men det visar sig även att Lisbeth och Olof brukar åka och hälsa på en vän i Grekland, närmare bestämt på Kreta. Det var där Lisbeth hade en vän, Antosa. Enligt Antosa var skälet till att de från början hamnat just på Antosa hotell var att Antosas man varit vän med Greklands premiärminister Andreas Papandreou, som också stod Olof Palme nära. Så nu hade vi möjligen en man som skulle kunna ha en koppling till Grekland och eventuellt till Kreta. Att vittnet Claes Brevitz även tyckte att den panikartade mannen såg sydländsk ut stärker såklart teorin. Genom vittnet Claes Brevitz uppgifter om att mannen hade en påse med sig och baserat på att mannen precis kom chockad springandes, är det rimligt att anta att det var påsen och någon form av innehåll som var anledningen till det korta mötet vid Dekorima. Helt enkelt för att paret skulle överlämna något på vägen hem från biofilmen. Men varför skulle en vän, eller en vän till en vän på Kreta, vara inblandad i mordet? Det stämmer inte med hur chockad mannen själv blev efter skotten. Allt tyder rimligen då på att mannen har blivit inlurad i allt detta, vilket skulle kunna stämma med de tidiga uppgifterna om att mordet var mycket noga planlagt. Så vad hände med mannen efter han senast sågs vara på väg mot Birger Jarlsgatan? Man kan rimligen utgå ifrån att någon försöker få tag i mannen, och eftersom hela Stay Behind-övningen städades bort, och då även mötet med Olofs vän, vilket rimligen bör innebära att även denna person var helt bortstädad ur materialet. Men minns ni att andra poliser inte skulle bli informerade om omständigheterna runt mordet, både vad som hänt och vem som var offer? Det innebär även att om någon av dessa poliser ändå blir det, så är det bra om det finns tillrättalagt material i utredningen att hänvisa till. Då blir det med vittnespsykologisk kunskap mycket intressant, när det väl dök upp en grekisk person i utredningen, vars vittnesförhör bara blinkade röda varningsklockor. Som helt i linje med materialet i Palmeutredningen strålade av mörkläggning. Att denna person, för det första, är uppsatt på ingångsanmälan, när man väl får tag i en omaskad version, gör det hela mycket intressant. Det visar sig att det finns en grekisk person uppsatt på listan över vittnen som bil 2520 rapporterar om. Det är ju poliskommissarie Gösta Söderströms bil. Har Gösta någonsin uppgivit att han tagit uppgifter på en grekisk man från mordplatsen? Varför har man aldrig hört talas om honom? Varför är det inte någon tidning som försökt få tag i mannen? Nu blir man ju riktigt nyfiken. Så det är bara att analysera även detta vittnesmål. Intressant är att förhöret påbörjades 00:45 trots att andra förhör från vittnen från mordplatsen börjar tidigare. Sedan är det en grek som är finsk medborgare, vilket vid denna tidpunkt var ovanligare. Men det är vid analys av händelseförloppet i utsagan som det blir tydligt att det är väldigt fiktivt. Det är flummigt, osammanhängande om att resa fram och tillbaka. En flicka blev sjuk, men det står inte varför, eller på vilket sätt. Det saknas helt enkelt detaljer som en polis ryggmärgsmässigt borde fråga efter. Detaljer i uppgifterna som det senare skall kunna gå att kontrollera. De finns inte här. Beskrivning av att mannen såg ambulansen och folksamlingen och att han sedan åker och parkerar på Tunnelgatan, går tillbaka till mordplatsen på östra sidan och då observera ambulanspersonal eller läkare som försökte med hjärtkompression på mannen på marken är helt omöjligt eftersom andra vittnen uppgivit att ambulansen stannade högst någon minut på platsen. Men framför allt, varför skall denna person ens lämna ett vittnesmål? Han var ju inte ens på plats vid tidpunkten för mordet. Han kunde inte identifiera gärningsmannen. Vittnet kommer även dit vid en tid
då livräddande åtgärder redan är över för länge sedan. Det är även mycket svårt att förstå hur vittnet gick öster om brottsplatsen 5 meter. In på Tunnelgatan. Är inte det avspärrningar där, vid 23:40 eller 23:45? Så varför skulle detta vittne, överhuvudtaget, med till KCV för dessa uppgifter? Vem åkte han med till KCV? Med poliskommissarie Gösta Söderström. Fick han senare skjuts tillbaka till sin bil? Svaret på alla dessa frågor bör rimligen bli mycket tydliga. Detta vittnesmål är helt påhittat och tillrättalagt. Vittnet som det här ska handla om kom aldrig till mordplatsen senare. Men då kommer frågan, varför? Varför skulle Palmeutredningen anstränga sig att hitta på ett grekiskt vittne som skulle varit vid mordplatsen? Varför göra det om de vill städa bort personen helt från utredningen? Vad är motivet? Därför att andra poliser som inte är involverade i Stay Behind-övningen inte ska ana oråd. Rimligen har några vanliga poliser plockat upp den grekiska mannen med blåa täckjackan vid Birger Jarlsgatan. Rimligen har poliserna tagit mannen till ett förhör, där krimjouren tagit hand om ett förhör som ska tro att vittnet kom från mordplatsen. Ni minns väl damen som arbetade på krimjouren och inte fick berätta för andra att det var Palme som blivit skjuten. Det kan varit flera som sett eller hört en grekisk man i lokalerna vid tiden efter mordet på Sveriges statsminister och rimligen utgått ifrån att mannen har en koppling till det. Det är då han får bli ett mordplatsvittne. Men eftersom hela vittnesförhöret är tillrättalagt får vi vara mycket kritiska till uppgifterna. Det är alltså inte ens säkert att namnet stämmer. Att han skulle vara finsk är även mycket tveksamt. En rimlig gissning till att han fick bli det kan vara för att det bara är den personen som är maskerad på en utlämnad version av ingångsanmälan. Försök att ta in denna information ordentligt. Det är viktigt inför fortsättningen. Detta vittnesmål är ett av de absolut viktigaste som finns i utredningen. Även om uppgifterna i det är mycket osäkra och näst intill värdelösa, så säger det så otroligt mycket om hur Palmeutredningen hanterade mörkläggningen. Som tidigare nämnts, det är lögnerna, man förstår motiven till dem. Så som sammanfattning har vi nu verkligen ringat in den grekiska mannen med blåa täckjackan, Olofs vän eller möjligtvis en vän till Lisbeths vän på Kreta, Antousa. Av mannens agerande före och efter skotten inser vi att han inte förstod vad som skulle hända på kvällen efter att han rimligen fått en påse med något från paret. Han har rimligen blivit inlurad i något som inte gick som det skulle. Baserat på uppgiften om en iskall mördare vid mordplatsen så kan vi rimligen anta att Olof Aven blivit använd som en hare för att locka fram Olof att helt oanandes befinna sig på en förutbestämd plats vid en viss tidpunkt. Det stärks av de anmärkningsvärt tidiga uppgifterna om att mordet var mycket noga planlagt, som det inte finns någon som helst rimlighet att uttala sig om det inte var för att det var sanningen. Hur rimmar detta med alla de syndabockar vi fått presenterade för oss i alla år? Vi har även tydliga belägg för att Palmeutredningen städade bort Olofs inblandade vän med fiktiva vittnesförhör och uppgifter på ingångsanmälan. När man väl förstår alla dessa viktiga belägg för Palmeutredningens mörkläggande agerande blir allting mycket tydligt. Hur och vad som städades bort redan efter att skotten föll. Att det var en grekisk man inblandad var helt klarlagt. Hur han blev hanterad av Palmeutredningen var givet. Men vem var mannen och hur var egentligen kopplingen till Kreta? Var det en vän till Lisbeths vän Antousa, trots att Lisbeth sagt till sköterskan på Sabbatsbergs sjukhus att det var Olof som ville gå förbi Dekorima? Skulle vi någonsin få reda på vem mannen verkligen var? Hur skulle vi få reda på varför paret träffade honom så kort? Varför på vägen hem och inte på bion, eller i alla fall vid bion? Men så ännu en kväll och natt av nätsurfande, Palmeutredningsanalyser och YouTube-klipp tittande så dyker ett klipp upp
som den mycket hängivna YouTubern Rosa mannen lagt upp så sent som i somras. Ett klipp som heter Olof Palmes vänner på Kreta sörjer honom. Alla, verkligen alla, pusselbitar föll då på plats. Klippet handlar om hur personerna i byn på Kreta sörjer Olof Palme efter mordet. Byn där paret Palme så sent som i september 85 var på semester efter valet. Klippet har även lite privata arkivbilder från när paret var där och dansade och bjöds på underhållning. Klippet har även med parets vän Antosa, som självklart är förtvivlad över vad som hänt. Det är fantastiskt att kunna ta oss tillbaka till den tiden och bättre förstå ett sammanhang via YouTube. Men mest av allt har klippet med en person som uppenbarligen var bekant med Olof personligen. Personen textas som TH Soranakis. Men lyssnar man på den grekiska rösten låter det som Theofilos Soranakis i samband med att hans namn läses upp på vägen till Olof Palmes hus. Eftersom både det uppdiktade vittnesförhöret från Sveavägen och Tunnelgatan och namnet på ingångsanmälan samt att denna mans riktiga namn kan förkortas till Theo, så kommer vi fortsättningsvis använda det i klippen. Theo berättar nästan direkt i klippet att han fick Olof Palmes nummer i samband med att paret var på Kreta 85. Även om han uppger att han ringde det efter mordet, ger det ändå en tydligt belägg för att Theo hade möjligheten att göra det och eventuellt avtala ett privat möte om något. I arkivbilderna från när paret var på Kreta 85 ser de både Olof och Theo ut att kunna ha den typen av kontakt som gör att Olof skulle kunna lita på honom och se honom som en vän. Som exempel dricker paret det som Theo bjuder på utan tveksamheter. De dansar tillsammans och alla de fyra, Olof, Lisbeth, Antosa och Theo, är verkligen huvudpersonerna i firandet, även om det blir väldigt tydligt att Theo är den som håller i festligheterna, i och med att han bjuder på dricka och visar paret vägen. Sedan dyker det upp viktiga detaljer i klippet, som pekar på varför det var festligheter med paret i september 85. Det var då Olof Palme blev hedersmedborgare i byn. I samband med det fick alltså familjen Palme i gåva ett 150 år gammalt hus som just Theo ärvt av sin farfar. Det är också dit de beger sig efter att varit i kyrkan. Allt tyder nu rimligen på att det var Theo som arrangerat festligheterna i september 85 genom att utnämna Olof till hedersmedborgare och i samband med det ge familjen Palme ett eget hus i byn. Här finns det helt plötsligt otroligt många motivbilder till varför Olof inte gärna ville skylta med sin vän från Kreta. Det är här man får fråga sig om inte donationen av ett hus skulle ligga till grund för det. I det här läget måste man även förstå vad det var som pågick runt Olof Palme vid den här tidpunkten, för att verkligen förstå omständigheterna. Man ska i sammanhanget komma ihåg att Harvardaffären var väldigt aktuell vid tiden för mordet. Som det beskrivs på Wikipedia. Harvardaffären inträffade just 1985, när Olof inbjöds av anrika Harvard University att hålla en föreläsning. Olof avböjde arvode, men under vistelsen vid universitet lät Palme universitetsledningen förstå att hans son Joakim gärna ville studera vid Harvard. En kort tid efter besöket kom ett besked att Joakim antagits som stipendiat och kunde påbörja sina studier till hösten. Stipendiet uppmärksammades i media och reste frågeställningen huruvida detta i själva verket utgjorde ett skattepliktigt arvode. Taxeringsnämnden undersökte saken och fann att Palme skulle betala skatt för stipendiet, vilket värderades till 40 000 kronor. Palme överklagade beslutet till länsrätten, som mottog hans inlaga den 26 februari 1986. Handlingarna inkom i 2 exemplar och registrerades i länsrättens databas. Den 28 februari 1986 sker så mordet på Olof Palme. Vidare kan man läsa om att dessa handlingar försvann under märkliga omständigheter, men vi skjuter dessa detaljer på framtiden.
Men nu förstår vi verkligen varför inte Olof skulle vilja berätta att han även fått ett hus donerat till sig från en vän i Grekland. Skulle inte det här också varit något som taxeringsnämnden haft synpunkter på, precis som i Harvard-affären? Är inte detta då en rimlig orsak att hålla tyst om för media och andra efter det som tidigare varit? Här finns ett mycket starkt motiv till att hålla kontakten med vännen hemlig och kort, kanske främst på hemmaplan, där Olof är mer bevakad av media. Ett annat viktigt motiv som träder fram är att Olof då stod i skuld till Theo eftersom familjen fick ett hus av honom. Det skulle eventuellt kunna ha något att göra med det som Olof lämnar till Theo i en påse på mordkvällen. Men det kanske allra bäst förklarar hur någon som verkligen var ute efter att komma åt Olof faktiskt lyckades planlägga hela mordet. Vi kommer återkomma till det framöver. Så nu när vi har en person, på bild, till och med på film, så går det helt plötsligt att jämföra uppgifter mot dem vi har från vittnen från mordkvällen. Det går enkelt att bedöma på filmerna att Theo är ungefär lika lång som Olof Palme. Runt 175 centimeter, och precis som vittne Anders Björkman beskriver det för polis Lena Lör, så är personen paret möter lika lång som han själv och i blå täckjacka. Det är alltså inte gärningsmannen vid Dekorima-avfasningen som är längre, enligt flera vittnen. Detta tyder verkligen på att det faktiskt kan ha varit just denna person som paret privat mötte vid Dekorima. Vittnet Nicola Fauci tycker mannen ser för gammal ut för att vara en livvakt, vilket skulle kunna stämma på Theo. Vittnet Claes Brevitz reagerar över markerade kindben och ögonbryn och att mannen ser sydländsk ut. Men vi har ju vårt fantastiska vittne, konstnären Birgitta Wennerling, som såg den personen som ogenerat stirrar in i bion innan filmen börjar och som vittnet uppfattar letar efter Olof Palme, den så kallade grandmannen. Så när Palmeutredningen försöker sopa igen alla spår efter den personen som paret avtalat ett möte med denna kväll vid Dekorima, får man lyfta fram de uppgifter som faktiskt blir svårt att kunna manipulera bort. I en av Birgitta Wennerlings teckningar, som är den med flest detaljer, finns det i alla fall ingen som helst tvekan om alla likheter i detaljerna, vem grandmannen verkligen var. Lägger man då bilderna bredvid varandra och spegelvänder en stillbild på Theo från videoklippet för att matcha Birgitta Wennerlings teckning i vinkel, samt ökat ljuset något, så får såklart alla själva göra sin egen bedömning. Men det som blir tydligt är att flera delar stämmer mycket bra, som djupt insjunkna ögon, näsans form, tydligt markerade fördjupningar från näsan och ner, munnens form, de kraftiga ögonbrynen, markerade kindben, fördjupning ovanför överläppen, utmärkande delar i hakan, skuggorna, ansiktsformen. För alla de som har andra teorier kan man mycket lätt lägga till att personen inte har glasögon, inget skägg, ingen mustasch, inget runt ansikte, inget fyrkantigt ansikte. Det är alltså Theo, som är grandmannen, som ogenerat kontrollerade att Olof Palme verkligen skulle på biofilmen och sedan väntar tålmodigt till filmen är slut, tillsammans med alla andra identifierade poliser i området i den hemliga Stay Behind-övningen. Vidare följer han paret till den avtalade platsen, fram till det korta mötet vid Dekorima, bakom reklampelaren, skyddade från de som sett Olof vid biografen och i upplyst ljus, vid Dekorima. Se verkligen klippet själva för att bilda er en uppfattning om detaljerna i bakgrundsinformationen. Men de viktiga delarna är att Theo hade Olofs hemnummer som han själv fått av honom i september 85. Att familjen Palme även hade fått ett hus i gåva då. Den 150-åriga husgåvan kom direkt från Theo, som ärvt huset av sin farfar. Det var det huset han skänkte till Olof när Olof blev hedersmedborgare i byn. Bilder från den fest som arrangerades i september 85 efter valet. Att Theo och Olof har en nära och vänskaplig kontakt. Vilka som var huvudpersonerna på festen? Theo, Olof, Lisbeth och Antosa. Hur vännerna Olof och Theo dansar grekiskt.
Samtidigt blir det mycket intressant när YouTube ger förslag på liknande klipp och det dyker upp en annan version av samma program. Detta klipp är uppenbarligen inspelad från svensk tv med SVT-vignett och det anmärkningsvärda är att i detta klipp sägs det ingenting om att Theo hade ett nummer till Olof Palme. Det nämns inte heller något om att familjen Palme fått ett hus. Är inte det märkligt att detta inte finns med? Visst är detta program bara hälften så långt, men det är mycket avslöjande att flera av de viktiga detaljerna inte är med, samtidigt som långa sekvenser av ointressant information fortfarande är med. Men att just Theo är med så mycket i båda klippen, faktiskt mer än Lisbeths vän, har sin förklaring. Det finns ett mycket viktigt avsiktligt motiv till det, som vi kommer till framöver. Så nu har vi namn och utseende på personen som både hade Olof Palmes nummer och som några månader tidigare hade donerat ett hus till Olof som han själv fått ärva av ättlingar. Vi vet att mordet var mycket välplanerat lång tid i förväg. Vi vet nu att Olofs vän av allt att döma var inlurad i något för att locka fram Olof på öppen gata oanandes. Vi kan rimligen då utgå ifrån att det inte är några greker från en liten by på Kreta som legat bakom detta. Så vad finns då kopplingen, med mycket starka motiv, att mörda Olof Palme med hjälp av inlurade vänner på Kreta? Det kommer vi till i nästa del. En mycket stor eloge till Rosa mannen för det helt avgörande och viktiga klippet. Det skulle gå att hylla honom för det, men det är ingenting som går upp mot att faktiskt knyta Theo till Sveavägen just denna kväll, som konstnären Birgitta Wennerling gjorde med sina fantastiska teckningar. Att Palmeutredningen även gjorde vad de kunde för att avsiktligt förstöra detta viktiga vittnets minnesbilder av personen, genom att visa allt för många bilder vid fotovisningar, kan som tur är inte ändra på de teckningar som hon väldigt kort tid efter mordet fick ner på papper. Hur många bilder det rörde sig om kan vi höra i tingsrätten. Sen har ju du hos polisen fått se en väldigt massa bilder. Jag har noteringar att 1500 bilder eller kanske mera. Vilket såklart är emot alla, verkligen alla, regler för hur vittnen ska få möjlighet att identifiera personer. Men det förklarar också väldigt väl hur Birgittas minnesbilder och utsagor förändrades från teckningarna fram till rättegångarna i och med detta. Vilket även Birgitta beskriver i förhören. Det är såklart motivet från Palmeutredningens sida i den arrangerade rättegången och absolut ingenting som Birgitta ska lastas för. Även detta är ett anmärkningsvärt rättsövergrepp. Så avslutningen på detta klipp gäller såklart det Birgitta fick vara med om i den smutsiga cirkusen som följde på mordet.